Vi är jätteglada att Uppsala-gänget vill vara med här, för vi har en känsla för att under förra valrörelsen så jobbade ni jättebra med de här frågorna, hur vi kan påverka i valrörelsen. Och ni har också planer på kommande valrörelse. Så jag tänkte lämna över ordet till er. Ja, tack så mycket. Jag ska försöka skärmdela nu, ska vi se. Så kan ni få titta med mig här. Ser ni presentationen? Det är bra. Ja. Ja, toppen. Tack till er organisatörer. Det är väldigt härligt att få vara här och prata om vårt arbete. Jag heter Astrid Arvidsson och med mig då, precis som du nämnde Torbjörn, har jag Lena Winterbäck och Ulla Tengblad. Så vi tänkte berätta då hur vi har arbetat lokalt i Uppsala. Dels hur vi arbetade inför valet 2018, men också de förändringar och justeringar som vi har gjort i arbetet nu inför valet 2022. Och sen avrunda med lite generella lärdomar. Men så jag klickar vidare här, så Ulla, du tar oss igenom historiken lite, hur arbetet såg ut tidigare. Så jag ska berätta lite grann om upplägget inför valet 2018, alltså för snart 4 år sedan. Och jag kom in i klimatrörelsen precis våren 17, alldeles lagom då nätverket Klimatval 2018 hade sina möten. Och jag får säga att det var jättetrevliga möten. Det var Klimataktion, Jordens Vänner, Naturskyddsföreningen och de två cykelföreningarna i Uppsala. Och det var väldigt roligt att lära känna alla från de olika organisationerna. Och det var viktigt att vi håller fortfarande kontakten. Och under de här mötena så planerade man i första hand diskussionsträffar med partierna under hösten 18. Förlåt, hösten 17. Och det var flera träffar och varje träff så var det två politiska partier inbjudna åt gången. Och de fick ungefär 10 minuter på sig att berätta om sin politik. Och sedan så var det frågestund med fria frågor från auditoriet. Vi var ungefär 20-30 personer från de olika miljöorganisationerna som var inbjudna. Och syftet med de här träffarna på hösten 17, det var då att skapa kontakt och dialog med de politiska partierna och också självklart att påverka dem att lyfta klimatet under valet, året därpå. Och också att lära oss, att vi vill lära oss mer om om partiernas politik. Och i det syftet så satte vi oss också i december 2017 och sätta ihop en enkät som skulle skickas ut. Ja, Förlåt? men nu verkar det. Ja, en enkät som skulle skickas ut till partierna i januari, februari 18. Och det var också så att vi satt en representant för var och en av de här fem organisationerna satt oss runt ett köksbord flera gånger och satt ihop frågorna i enkäten. Det var jättetrevligt. Och baserat då på förslag från de olika organisationerna, vad de tyckte vi skulle ställa för frågor. Och det där skickades då ut hösten, eller om vi kan byta kanske då. Det skickades ut våren 18, den enkäten, och till partikanslierna. Och vi hade också en tydlig deadline och vi fick utförliga svar från alla 8 politiska partier. De var väldigt ivriga att svara och så gjordes då en jättefin enkätsammanställning i form av en tabell där svaren väldigt, väldigt tydligt framgår i färgkoder. Och vi ska visa den tabellen sedan, hur den såg ut. Och den var väldigt förtjänstfullt sammansatt av Boel Vallgårda, måste jag säga. Sedan så var det en artikel i lokalpressen där vi bland annat skrev om våra erfarenheter från pressarna och de här träffarna. Och vi konstaterade, jag läser, att vi hade svårt att se att något parti hade förslag som skulle leda till målet fossilfritt Uppsala 2030. Fast det är ju kommunens eget mål att transporter och energiproduktion ska vara fossilfri till 2030.
Och den 25 april så hade vi då också en offentlig debatt med alla 8 partier. Och de ställde upp. Sedan så i augusti-september 2018 så hade vi en kampanj i 2 veckor inför valet. Och vi stod med en lådcykel på Stora torget i Uppsala i anslutning till valstugorna där. Och vi delade ut flygblad med den här fina enkätsammanställningen. Vi hade också en frågesport med bokpriser och det var mycket populärt. Och priset var Johan Ehrenbergs Hoppet som var aktuell då. Vi delade ut många flera sådana böcker och det var som sagt var lockande och attraktivt med frågesport. Så det rekommenderas. Vi delar också ut en folder, Klimatfakta, som hade gjorts speciellt för det här tillfället. Vi hade också roliga saker, vi delade ut äpplen, ballonger och Staffan Lindberg spelade och sjöng vid några tillfällen också. Och sen slutligen i oktober 18 så hade vi en artikel som följde upp de här enkätsvaren och det var mer allmänna kommentarer kring då nödvändigheten av klimatarbetet. Ja, vi kan titta på de här flygbladen som vi delade ut. Om ni tittar i mitten, nu är det väldigt liten text så det är svårt att se. Men det var alltså, enkäten var 20 frågor som vi hade i enkäten. Och där kan man se svaren på alla 20 frågorna i färgkod. Och grönt är då det mest klimatvänliga svarsalternativet, rött det minst klimatvänliga svarsalternativet och gult någonstans mitt emellan. Så att man kunde se, till exempel, vi ställde dels allmänna klimatfrågor och dels frågor kring specifika frågor i Uppsala kring hur man vill se brobyggen och sådana saker. Och en fråga i enkäten var till exempel, hur viktigt är klimatmålet för hur ni utformar er politik? Och grön var då att det var avgörande. Och det är den andra frågan som ni ser där, tror jag. Det är den första frågan. Och där ser ni att det var grönt. Det är 4 som har svarat av att den är helt avgörande. Och några har svarat att den är en av flera viktiga frågor. Det var gult. Och slutligen rött är det underordnat. Det var ingen som svarade rött på den frågan. Och ni ser att till vänster är det är svårt att se, men till vänster är det Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och så vidare. Och Moderaterna, och längst till höger har vi Sverigedemokraterna. Man ser väldigt tydligt här hur partiernas klimatpolitik ser ut. Och det här bladet delade vi som sagt var ut på kampanjen. Och sen så också hade vi en frågesport som ni ser längst till höger där. Och en fråga var till exempel, hur stor del per capita utsläppen, så 10 ton per capita då, hur stor del sker i andra länder? Och svaret var då att det är 2/3 som sker i andra länder. Det är ganska kluriga klimatfrågor, men alla som svarade, vare sig man svarade fel eller rätt, var med i den här tävlingen, att man kunde vinna en bok. Så vi hade utdelning med flera böcker som vi delade ut. Ja, och vi delade givetvis ut papper med svaren på de här frågorna också. Så det var mest med syfte att man skulle lära sig lite mer om klimatet. Ja, det var väl ungefär det. Och ja, sen så slutligen så hade vi också då en artikel i oktober hösten 18 kring det hela. Så att mycket kort vad vi gjorde då, 2018. Jag vet inte om vi ska fortsätta till nästa. Vad som händer i år då? Astrid? Du? Det stämmer bra. Jag ska göra mig lite unmute där. Så. Ja. Sådär. Mm. Vad bra. Hej allihopa. Lena Winterbäck heter jag. Då, och jag jobbar nu i Klimatval Uppsala 2022 i arbetsgruppen. Och vi har ju naturligtvis baserat våra aktiviteter på den strategi som Ulla nu berättade om. En väldigt intressant strategi. När vi startade igång så gick vi naturligtvis ut och
frågade vilka klimatföreningar som var intresserade av att jobba med den här omgången då, inför 2022. Och vi är 6 stycken. Det är Naturskyddsföreningen i Uppsala, det är Cykelfrämjandet i Uppsala, Klimataktion, Jordens vänner, Friday for Future och SLU Klimatstudenterna som är med i nätverket i år. Och vi har även den här gången valt att bjuda in de ledande politikerna från Uppsalas då 8 stycken största partier som sitter i kommunfullmäktige. Och skälet är att vi vill ju ha ett samtal om klimatet i god ton för att kunna påverka och få klimatet i fokus när partierna tar fram sitt program här nu inför valet. Och efter första politikerträffen då bad ju en av partierna om de fick ta med sig någon partivän, och det fick de naturligtvis. Och då kom ju bland annat Astrid på idén att varför bjuder vi bara in en? Jag menar, vi vill ju att partierna ska ha en dialog inom partiet efter det här mötet. Då är det bara en, då är det ju risk att den personen lämnar samtalet bakom sig och tar tag i andra problem och frågeställningar man har. Medan om vi får så många från varje parti att medverka och lyssna. Det är ju bara en av partirepresentanterna som är med själva, så att säga, diskussionen, dialogen. Det blir väldigt svårt och komplext annars då. Men vi vill ju att de ska ta med sig det här samtalet efter våra möten. Så att vi kommer från och med nu att bjuda in och uppmana partierna att komma flera, ta med sig partikamrater. Så det är väl någonting som vi tänker att vi förhoppningsvis, ja, vi utvecklar modellen lite grann. Dessutom så låter vi i år en forskare, Mikael Tjärnström, som är professor i meteorologi, att inleda varje möte i ungefär en kvart. Och berätta och redogöra då vad vetenskapen säger om klimatkrisen. Och vad som kan komma hända om vi kanske inte gör någonting. Och sen erbjuder vi också partirepresentanterna att ställa en fråga om klimat och klimatläget åt Mikael. Vad är det sen? Ja, som tidigare då så har vi en moderator som väljer ut några av frågeställningarna som vi har skickat ut i förväg, och jag återkommer lite om det underlaget. Och upplägget är också att publiken, vi har en publik förstås, och det är ju medlemmar från de nämnda föreningarna som blir inbjudna till de här träffarna. Och de får ju möjlighet att ställa följdfrågor då, allt eftersom moderatorn, så att säga, plockar fram och låter politikerna svara på frågor. Och här sätter vi väldigt mycket fokus på Uppsala styrande partier har ju sagt att vi har en att vi ska ha en 10-14% årlig utsläppsminskning i Uppsala med omnejd. Så att vi sätter mycket fokus på det och även trafikkonsumtion. Vi har skapat en affisch. Astrid har varit duktig här också. Och den sprider vi dels fysiskt på fysiska anslag, men vi använder ju också våra digitala medier nu, där vi också uppmanar alla medlemmar att dela affischen som vi har lagt ut på vår Facebook och Instagram, eller föreningarnas Facebook och Instagram. Vi har precis i början på vårt arbete skrivit en egen insändare för att berätta om det här, och det skapade ju lite intresse, och bland annat så bedömer vi nog att den insändaren ledde till att vår lokala tidning ville skriva om vårt arbete. Så att här har 3 av föreningarna blivit intervjuade, och det har varit en artikel i UNT. Och det tyckte vi var väldigt bra och trevligt. Ja, jag vet inte. Astrid, har du något mer att tillägga?
tacka innan vi går till nästa. Vi kommer naturligtvis att använda det, kunskap från politikermötet och vårt eget underlag för att skapa en enkät även i år. Vi tycker det är ett bra verktyg för att sen då i steg två nå ut till väljarna. Nu vänder vi oss och försöker bearbeta politikerna i ett första steg ett. Och sen vill vi vända oss precis som tidigare strategi till väljarna i kan man väl säga då i ett steg två. Med en offentlig debatt där vi bjuder in så att säga medborgarna. Jag kan säga till politikermöten som jag sa, det var ju föreningarnas medlemmar som inbjudna där, men sen vill vi ha en mer öppen debatt och också sprida enkätresultat. Och här har vi ju lite idéer på hur vi skulle kunna försöka nå ut ännu bättre. Det är ju en fråga om tid och budget här förstås som kommer att avgöra det. Ja. Ja, men det stämmer, Lena. Och det är ett tillägg jag skulle vilja göra, det är ju att det är ett väldigt levande arbete. Alltså det händer saker och vi får nya idéer hela tiden och så får vi försöka prioritera bland de olika idéerna utifrån ja, resurser. Liksom, hur mycket tid det finns och budget och så vidare. Men vi har ju en generell plan som vi försöker följa och sen blir det lite förbättringar som vi försöker göra hela tiden. Vi jobbar ju lite så att vi har den stora gruppen där alla föreningar är representerade, där vi sätter ut riktlinjer, där vi försöker följa upp nu det första politikerträffen. Och sen har vi en mindre arbetsgrupp som jobbar utifrån direktiv från den större gruppen så att vi kan bli lite mer effektiva. Vi har märkt att det är ett bra sätt att arbeta. Men som sagt, på alla uppföljningsmöten och alla träffar vi har så försöker vi diskutera och fundera hur vi kan förbättra. Så vi följer upp varje politikermöte och arbete vi gör. Precis. Det stämmer. Jag går vidare till nästa bild. Vill du säga något kort om det här, Lena, eller ska jag berätta? Nej, ta. Det blir jättebra. Jag fyller på om jag tycker att det behövs. Det här är det underlag som vi skickade ut till våra kommunala politiker i samband med inbjudan till våra träffar. Det är ett ganska gediget skriftligt underlag där vi beskriver klimatkrisen och aktuella frågor i Uppsala politiken. Så att det är dels som en inledning och sen olika rubriker då, som täcker av olika ämnen. Det är ett underlag som vi hoppas att de lutar sig mot i sin politik. Vi hoppas att de använder. Och jag kan fylla i att frågeställningarna finns ju med här, men vi har ju en motiverat väldigt tydligt varför vi ställer just de här frågorna och varför det är viktigt att jobba med åtgärder. Så att, precis som Astrid sa, så är det ett underlag med så att säga fakta. Och det här vi fokuserar naturligtvis på Uppsala och vad Uppsalas, vi nämner bland annat utsläppsbudgeten och beskriver även bidrag då ifrån konsumtion och varför man ska jobba med privatbilismen och trafik och så att säga försöker ge en motivering och en så mycket fakta vi kan så. Och det så blir då ett underlag för politikerna att faktiskt inhämta kunskap. Precis. Och vi försöker ju, det är ju lätt så att det skulle kunna hamna i en pappershög på ett skrivbord utan att appliceras. Men så därför försöker vi använda på ett tydligt sätt det här materialet också när vi träffar dem. Så att det blir tydligt att det är här vi själva tittar efter våra frågor till exempel.
Så vi försöker göra det till just ett arbetsmaterial som de kan använda sig av också. Jag går vidare till nästa sida kort för att sammanfatta generella lärdomar. Det är jättesvårt att göra det på ett kort och koncist sätt. Så om det är en diskussion som ni skulle vilja föra med oss i ett senare skede för att göra det ännu mer reflekterande eller nyanserat, så är det absolut en möjlighet. Men generellt då, samarbete mellan olika organisationer är väldigt avgörande. Dels för att det finns olika kompetenser och man får träffa nya personer, men också för att de olika föreningarna har olika medlemsbas och man kan nå ut mycket större, dels i rekryteringen till arbetsgrupperna naturligtvis, men också bara med informationen som blir resultatet sen. Sen så är vår rekommendation, i den mån det går, liksom att börja i så god tid som möjligt inför valet, för att en långsiktig planering som kan innehålla flera olika faser är ett väldigt tacksamt sätt att arbeta, för då kan man få in flera olika syften i arbetet som ni ser här. Så vi försöker ju arbeta med alla de här syftena, men det är i olika faser, vilket Lena också var inne på, att just nu så är vi i fasen att vi försöker påverka politikerna, men vi försöker också få uppmärksamhet i media, lyfta klimatfrågan i lokal media. Och sen i ett senare skede när valprogram är spikade och det är bara några veckor kvar till valet, då är vi mer inriktade på att ge väljarna ett bra underlag. Så att det är viktigt att i den mån det går, som sagt, ha en långsiktig planering, och om man har det så finns det möjlighet att väva in flera olika syften. Det viktiga är ju bara att alla som är med i arbetet förstår vilket syfte vi arbetar med när. Det blir tydligt. Så vårt långsiktiga mål är ju naturligtvis att påverka klimatpolitiken i Uppsala kommun. Vi vill ju att det ska finnas åtgärder i linje med ambitiösa klimatmål. Och det är ju väldigt svårt att utvärdera hur stor effekt vårt arbete har, men vi vet ju att politikerna har mött i arbetet liksom 2017-2018, så har de mött en stark klimatopinion från oss. Och väljarna har haft ett mer gediget underlag 2018 än vad de skulle haft om vårt arbete inte fanns. Och vi fortsätter ju med arbete, vi fortsätter ju och försöker förbättra vårt arbete hela tiden och justera våra arbetsmetoder och så, för att kunna påverka helt enkelt. Så vi ger oss ju inte, även om det är svårt att säga exakt liksom vilka slutsatser vi kan dra om vår påverkan. Liksom. Vill ni, Lena eller Ulla, tillägga någonting här vad gäller generella lärdomar, eller ska vi? Jag skulle bara vilja kommentera det här långsiktig planering, eftersom partierna, har vi förstått, de sätter ju sina program definitivt just nu eller till och med tidigare, så att det är ju jätteviktigt att komma igång i tid. Sen är ju här som ett löpande arbete naturligtvis också. Mm. Ja, men då får vi tacka så mycket från oss i Uppsala. Men, är det några frågor? Jag tänkte, vi gör så här. Tack så mycket Astrid, Lena och Ulla. Jag ser att det kom en fråga i chatten till er som handlar om att de blev nyfikna på den här enkäten och frågesporten. Och vi kommer att prata lite grann om hur man kan göra en enkät senare när Pontus kommer in, men om någon vill ta del av ert material, hur ska de gå tillväga då? Förlåt, om de vill ha tillgång till ert material, hur ska material de gå tillväga då? Ja, det enklaste är att kontakta någon av oss. Det kan man göra. Det underlag som vi har skickat till politikerna finns tillgängligt på Klimataktions Uppsalas hemsida. Som en länk. Så det materialet kan man hitta där.
Okej, okay, så sök, börja med att söka på klimataktions hemsida och sen kan man kontakta de här grupperna som är med. Vad bra, vi ska se om det finns utrymme för att lägga till något. Underlaget för 2018 vet jag inte om det finns på hemsidan, men det är bara att kontakta någon av oss så kan jag skicka enkäten, frågesporten och de frågorna kan vi skicka till er. Ja, så skriv i chatten till Ulla där om ni vill ha just Uppsalas material. Kanske till och med Astrid har de lätt mer lätt. Ja. Tack. Stort tack.